heter Emma Hjelmefors och idag ska jag läsa boken När mamma var indian. Av Ulf Stark och Matti Lepp. Dagen då mamma blev indian hade jag ingenting att göra. För min brorsa var på hemligt möte med Per Olaf. Jag vet inte vad jag ska göra, sa jag till farfar som grävde upp stora stenar i jorden. Gräv upp några stenar, sa farfar. Men det ville jag inte. Det hade jag gjort dagen innan. Så gick jag till pappa istället. Han satt i urblekt solstol och löste korsord. Jag vet inte vad jag ska göra, sa jag. Har du ingen fantasi, sa han. Nej, sa jag. Då tittade han upp mot mig och låg med snedda tänder. Det gör ingen, sa han. Du kan alltid bli väg- och vatteningenjör. Ja, eller tandläkare som mamma som gick förbi med en påse klädnypor eftersom hon just hade tänkt tvätt. Men jag vill inte bli vare sig det ena eller det andra. Jag är en truffjäder som låg i gräset och glänste. Nej, jag sa jag. Jag ska bli indian. Jag satt fast truttfjädern med ett snöre i skallen. Jag knöt en handduk om magen. Jag målade vilda röda blixtar på bröstet och kinderna med mammas läppstift. Sa jag till spegeln i hallen. Sedan gick jag ut och spejade på humlan som kröp i en blomma. Jag spejade också en lång stund på hönsen på Tantildas tomt utan att bli upptäckt. Därpå övade jag mig på att hoppa så långt jag kunde mellan två klippblock. Då hittade jag urväxt ormskinn i en skreva. Tyst som en panter smög jag förbi solurtan och in i huset igen. Jag tassade på nakna fötter över golvets bruna plankor. Jag gömde mig bakom draperiet. Vart efter jag kröp under matsalsbordet och där på stolen vid fönstret satt farmor med en cigarett mellan fingrarna och blåste röksniglar mot på båten som for förbi på fjärden. Hon hoppade till när jag petade henne i nacken med ormskinnet. Hjälp, skrek hon. Det är bara jag, sa jag. Du skrämde ihjäl mig, sa hon. Kan du inte säga till innan du kommer? Nej, du fattar väl själv, säger jag. Hon visste ingenting om indianer. Jag smög igenom sovrummet och ut i köket där mamma stod och stekte läskkotletter till farfar. Stekoset inmade som igen. Fönsterrutorna. Fläkten snurrade som en jätteslända och två flugor studsade mot taket. Jag ålade mig fram och krokmattan.
du, Ulf, sa mamma utan att ens vända sig om. Hörde du när jag kom, undrade jag besviken. Nej, jag kände det nog bara på mig, sa hon. Är du fortfarande indian? Ja, sa jag. Jag är lilla tyste foten. Vem är du? Jag är stora ledsna stekoset, suckade mamma. Suckade hon och vände kotlett i pannan. Jag ville blek ansikte som en sval. Då ska jag befria dig, sa jag och reste mig. Och så gjorde jag det. Men först tog mamma av sig förklädet och sköljde ansiktet med en hink och hög fast farfar två halvsteka kotletter i köksdörren. Pappas boy, kniv, kommer sen, stekoset, skrev hon på en lapp. Hon la den i stekpannan. Det är lappen. Vart ska vi, viskade mamma i mitt uppjagade öra. Bara ut vildmarken, viskade jag tillbaka. Då bör man alltid ha med sig en flaska vatten, tandsticks, ask, några bullar och en kniv. Så man måste stoppa ner det i en kasse. Tänk på att smyga nu, sa jag. Jag ska göra mitt bästa, sa hon. Och tog av sig skorna och ställde dem på spisen. Först smög vi förbi farmor som satt kvar i stolen. Vid spegelsalen stannade mamma och målade ansiktet lika vilt som mitt. Och hon släppte ut håret som hon annars hade uppsatt i nacken. Sedan smög vi förbi pappa. Vi tog skydd av tvätten som hängde på tork. Då vi kikade på honom mellan två lakan lyfte han näsan i luften som om han kände välbekant doft. Det där ansiktet var ändå det bästa av alla, sa hon. Jag sa, men nu fortsätter vi. Vi fortsätter förbi farfar. Honom behövde vi inte oroa oss för. Han låg på knä i jordgubbslandet och svor åt små sniglar. Vart ska vi bo nu, undrar jag, när vi var i säkerhet. Jag visste inte vad vi skulle hitta på. Jag minns inte ens när jag hade varit ensam med mamma utan att hon haft en massa annat att göra. Och aldrig någonsin hade jag rymt med henne förut. Det får vi se, sa hon. Nu går vi till de vilda våfflarna. Vi tog den branta stigen mot byn. Men först gick vi till redskapsboden och hämtade pappas spinnspö som han var så rädd om att ingen fick låna det. Blekansiktet stjäl vårt liv. Vi lånade deras spö, så sa hon. Och röstlat gläder och yngre än det gjorde på många somrar. Erikssons kona betade på ängen där midsommarstången stod. De viftade bort flugor med sina svansar. Det var inte mycket att se på. Vi bara stoppade i en liten gröt och deras munnar
och gick vidare mot stranden. Bakom Erikssons vedbod stod han själv och sågade upp en tall. Eriksson var alltid prydlig och artig med rena och blåa kläder. Men nu stirrade han upp utan att hälsa. Han stirrade på mammas klicksmålning och utslagna hår. Var hälsad blåa byxan, sa hon. Länge lever du och dina bufflar. Så gick vi till hamnen och lånade Karl Östermans sumetspäcka. Är du säker på att vi får ta den, undrade jag. Idag gör vi som vi vill, sa mamma. Vi bodde in i en skyddad vik. Där var det bara vi och några skrackar. Länge stod hon på en sten och såg ut över solstaken i vattnet. Har du sett något så vackert, sa mamma. Ja, det ser jag varje dag, sa jag. Ja, det är klart, sa hon. Men det dyker vi. Nu ville jag uppleva det fria naturen. Den eftermiddagen dök mamma från högsta klippan i laxfärgade damunderbyxor. Och med utslöget hår. Det hade jag aldrig sett henne göra förut. Sedan simmade vi omkring i havet. Jag var ganska bra på att simma. Det hade jag lärt mig året innan, när jag var 5. Nu simmade jag under vattnet med öppna ögon och tittade på småfiskar och sjögräs som vajade på botten. När jag kom upp igen så låg mamma på rygg och blåste en regnbåge av vatten mot himlen. Det var både underbart och lite skrämmande att se henne sån. Det är inte som du brukar, sa jag. Nej, nu är jag fina fisken igen, sa hon. Vadå fina fisken? Sa jag. Det var mitt indiannamn när jag var liten, sa hon. Sedan drog hon in luft och försvann under vattenytan. När vi hade badat klart soltorkade vi efter. Det ställde sig mamma på en berghall och kastade pappas spö tills hon hade fått 2 abborrar och en gädda. Arborna satt vi på en pinne och så grillade vi dem över elden som vi hade gjort upp. När de var svarta var de klara. Tack för att du räddade mitt liv, sa mamma. Jag minns inte när jag hade sån här dag senast. Jag vet inte heller, sa jag. Vi åt fisken och bullar. Och drack oss otörstiga av vattnet. Det kändes rofyllt och
att sitta på stranden och lyssna på, till måsarna skrik. Och sedan se elden gnistor mot himlen och där rosa färgade moln gled fram. Ett moln såg ut som en buffel och såg ut som en med öron. Sedan fick mamma syn på ett litet kort och tjockt moln. Jösses, det är precis ut som farfar, sa hon. Det är bäst att vi rullar tillbaka och steker färdigt kotletterna. Men den fria naturen då, undrade jag. Då har jag den här. Hon pekade mot sitt bröst. Då vi kom tillbaka stod farfar och pappa i köket. Pappa höll kniven och lappen. Farfar stod med kotletterna i handen. Det där gör ni, sa pappa. Ja, sa jag. Vi tog bara en liten tur till på sjön, sa mamma och slängde gäddan i diskon. Det är allt en stans för rumtimmer du har, sa farfar imponerad. Det kan man kanske säga, sa pappa. Han tittade på mamma med röda ögon. Öron. Och hon tittade tillbaka och log.